I Cedar Rapids i Iowa, USA bor Nancy Frank och hennes två dvärgschnauzers, Sissy och Barney. Men sedan cirka 2 veckor tillbaka har Nancy varit inlagd på ett sjukhus som ligger ungefär 15-20 kvarter bort från hemmet. För några dagar sedan märkte Nancys man Dale att Sissy hade rymt. Samma dag märkte personalen på det sjukhus där Nancy vårdas att en dvärgschnauzer sprang omkring i lobbyn. Övervakningskamerorna visar när den förrymda Sissy går igenom dörrarna till Mercy Medical Center. Som tur var bar hunden ett halsband med kontaktuppgifter och personalen kunde ringa till Nancys man som då berättade att hundens matte vårdas på sjukhuset. I was surprised to see her. She was all wiggling, excited, and I said, "Sarah, did you smuggle this dog in?" And she said, "No, she brought herself in here, Mom." So yeah, it was surprising that she could get away from home and walk all the way down there. Familjen Frank har aldrig tagit med sig hunden till sjukhuset och hur Sissy kunde ta sig en så lång sträcka för att hitta sin matte förblir ett mysterium. Men klart är att besöket uppskattades. That was great. Just being able to see her. That was perfect. I'm glad she thought of it.